Stomsand är en riktig pärla. När du går den smala stigen ut mot sandstranden och ser det kristallklara turkosa vattnet kan du knappt tro att du befinner dig i Sverige. Stomsand är det självklara valet för såväl morgondoppet som kvällsbadet och alla härliga simturer däremellan. Stomsand är en given plats för barnfamiljen. Här har barnen skogar att springa i, båtar att titta på, sand att bygga slott av och vatten att leka i.